Okej, så det första jag gör är att sätta upp håret, för det ska inte vara i vägen när jag tvättar fejset. Så då tar jag bara en liten klämma och gör någonting. Sådär. Och först rengör jag ansiktet lite grann med Cleanse and Polish Hot Cloth Cleanser från Liz Earle, som är mitt nya favoritmärke. För det är naturligt och min hud behöver typ naturliga grejer, har jag märkt. För när jag har produkter med massa fake-ämnen och kemikalier och grejer så märker jag att jag får sämre hud. Så när jag börjat köra på med naturliga märken. Så. Och sen tar jag, där var det, en tonic från samma märke. Och den här är så himla nice, för den kan man bara spraya. För jag är så himla lat. Då blir huden mjuk och fräsch. Och så medan den sätter sig ska jag trycka lite på linjer och sånt där. Sen så brukar jag använda Anti-Redness Rescue Serum från Estée Lauder. För jag är en sån som blir väldigt röd och lätt. Speciellt på näsan. Och idag har jag liksom någon myggbett eller något. Men jag tänkte få se hur det går att smyga över den. Man gillar ju utmaningar och sådär, va? Sen brukar jag ha lite solkräm. För man måste ju skydda sig så här års. Från Acko. Och jag tror att den här är Intensive Moisture. Så den gör mig mjuk också. Jag har väldigt torr hud. Annars kan jag känna att solkrämer ibland torkar ut huden. Eller gör en finnig och massa grejer. Men den här tycker jag inte gör det. Och sist ska jag smörja in med en liten moisturizer från Liz Earle, såklart. Helt ny mums. En klick. Den brukar jag massera lite med också. Och så på halsen. Lite så här saxning. Man blir ganska lugn av det här. Jag brukar göra det på kvällen också. Och så uppåt hela tiden. Så inte allt börjar hänga i onödan. Eller något. Och det var det.
Okej, så det här är mitt sminkbord. That's where the magic happens. Lite borstar, grejer, alla hårprodukter. Spegel. Wee! Så man ser lite närmare än bara här. Kör bara. Och här har jag allting som jag typ använder jämt. Så det är nära och sånt där. Och teet. Lite snoddar. Massa snoddar. Läppgrejer. En del också. Hårklämmor. Smycken. Och allt som jag vill gömma. Ögonskuggor. Necessär. Mer hårgrejer. Band och sånt. Sjalar. Mascara. Ansiktsgrejer. Okej, då kör vi. Woohoo! Det första jag gör är att ta fram en våtservett. För jag lägger allting på handen. Så det är nice att ta bort det sen. Så den lägger jag och har redo. Och sen börjar jag med primer. Nej. En liten klick. Åh nej, den börjar ta slut. Klick. Och det smetar jag över hela facet. Så att allt ska hålla. Den här är himla skön också för den är ganska mjuk. Så. Sen är det foundation time. Den använder jag. Det är den bästa foundationen jag någonsin har provat. Faktiskt. Jag har jättetorr hud, som jag säger. Och den är verkligen jättemjuk och lite glowy, men lite så här naturligt glowy. Den ser väldigt naturligt i allmänhet. Nu är mest där jag behöver. Jag blir röd här, hakan, näsan och ja, just nu där och på det där himla bettet eller vad det är. Jag vill inte liksom behöva erkänna att det är en finne. Men jag tror fan inte att det är det. Oj. Jag tror att det är något bett. Sen brukar jag låta det lägga sig liksom. Så kör jag ögonbrynen. Och jag köpte en ny i USA från Benefit. Som är jättebra och skitsnygg. Jättesnygg förpackning. Älskar det här. Så high tech. Brukar jag börja med den sidan. Där borsten är. Och bara borsta dem rakt. Inte uppåt. Det ska jag göra sen. Utan mer rakt så att jag kan fylla i formen lätt. Så. Så öppnar vi pennan. Då behöver jag den här. Så. Och så borstar upp dem. Förutom längst ut där jag borstar rakt fortfarande. Så att de blir spetsiga. Så. Och samma sak på andra sidan. Nu kör jag mascara. Men först den här. Så någonting.
Och jag köpte en ny mascara i USA också som jag har velat ha jättelänge. Som jag visade den och ögonbrynspennan i Fort Lauderdale-videon. Svår himla stad att säga. Från Too Faced i alla fall. Better than sex. Härlig borste alltså. Tar jag de nederfransarna först. Sen när jag är klar med ögonen, då kan jag börja med concealer. Och då börjar jag med under ögonen och då använder jag den där för MAC. Skruva upp den lite grann. Och bara körde jag. Ser trött och mörk ut. Och sen när jag gjort det så är det dags för att lägga concealer på typ den här och grejer som man inte riktigt vill visa andra den dagen. Då använder jag den här concealern. Studio Finish Concealer från MAC. Och då brukar jag ta en borste. Och tar först med rena änden. Och lägger här. Liten klick. Och sen är det bara att köra. Jag kan börja med den här lilla kompsen. Då är det dags för lite highlighter. Använder jag den. Mineralized Skin Finish. Också från MAC. Och en liten borste. Och så bara går jag crazy på kindbenen. Sådär. Sen brukar jag ta lite rouge. Ibland gör jag det inte om jag är typ extra röd eller solbränd eller någonting. Men idag är jag inte så farligt röd. Men vad får jag inte upp mig för? Okej, kom igen. Där. Så använder jag den. Den är lite sparkly också. Kul på sommaren. Från Lancome. Jag tar samma borste då faktiskt. Så crazy är jag. Och le lite. Gör det i alla riktningar. Sen tar jag en liten primer på läpparna. Och sen tror jag att jag ska köra på denna som jag köpte på JFK. Hallå! Som är någon ny kollektion från MAC. Och just den här heter Caramel Sugar. Och den går att få liksom jättecrazy, men jag ska ta lite mindre idag. Eller crazy, men mer färg bara. Okej. Och så primar jag igen. Fast med en mist.
Den här luktar lavendel. Så nice. Man blir fett lugn av den. Och det är sminket. Så väldigt glowy och dewy. Men ganska naturligt ändå. Det är lite så jag kör på sommaren. Jag orkar inte hålla på med massa ögonskuggor, massa eyeliner och sånt. Även om jag älskar det också. Då är det bara håret. Jag provar att göra en hög knut. Okej. Då borstar jag igenom lite först. Yes. Och så tar jag en liten sån här tofs först. Och flipar över. Yeah. Hej. Och så gör jag först en vanlig himla hästsvans. Och sen tar jag en snodd och snurrar det här. Och förhoppningsvis sitter det fast. Man vet aldrig. Så drar jag lite i det. Så att det ser lite mer slarvigt ut. Och så blir det ju sånt här, va? Men det löser vi. Så någonting. Jag gillar att håret inte får plats längre i bild. Och så örhängen. Och jag tror jag ska ha de här. Mina favoriter från Nelly. And that's the finished look. Tack så hemskt mycket för att du tittade och ha det så himla bra, så hörs vi. Hej då!